välkommen till en ny video. Jag har den snygga hatten, som vanligt. Och välkommen till en ny video. Och idag är det en skitspeciell dag. Det är nämligen det ni kollar på nu. YouTube-kanalen! Den fyller 1 år idag. Det är helt chanslöst. Det är den 19 mars. Och denna kanal skapades den 19 mars 2014. Så vi fyller 1 år idag. Och anledningen till att jag inte har gjort videos och lyckats är för att, först av allt, jag har inte kunnat göra videos. För att jag har varit ledsen över någonting. Och det kommer ni få höra på måndag morgon i skolan. Och i alla fall. Men nu ska vi inte strunta i det. Nu ska vi, för att celebrata denna dag, så har jag gjort någonting speciellt här. Ja, sick. Ska vi ta blå eller guldig? Ta blå. Okej, är ni redo? Kom igen! Där ja! Woo! Åh, luktar rök. Gött. Okej, så. För att fira den här speciella dagen så ska vi kolla på lite gamla videos. Så, let's see what we got. Okej, så det här är min första video jag någonsin gjorde. Välkommen till en ny YouTube-kanal som heter HL Gamers 03. Det kommer bli roligt. Vi ska göra det vi ska göra då är gameplays framförallt. Alltså, är du en person som gillar spel och ja, alla slags spel, så ska du kolla in vår YouTube-kanal. Detta görs då den 5 april, så det är på en söndag. Och sen 9 april, det är på en onsdag, då får jag år. Så då ska vi göra en liten födelsedags video. Men prenumerera så kommer vi göra ännu fler videos. Någon av de andra videorna kommer den andra killen Lukas vara med. Så anyway guys, prenumerera. Så hörs vi sen. Goodbye! Okej, what the fuck. Den videon var inte min bästa. Jag vet inte vad fan som hände. Okej, jag ska försöka säga vad jag höll på med där. Det första. Namnet, HL Gamers 03, hette vi från början. Jag vet, sanningen svider, eller hur? Det andra, jag hade mitt gamla rum hos min mamma. Nu har jag ett nytt rum för vi har byggt ut och sånt. Helt sinnskott. Och det var ju inte alls, det var ju den 22, sen skapades 19 mars, så första videon var 22 maj. Och att jag såg skit. Man såg inte mitt face. Så jag ska kolla en video. En gammal video där man ser mitt face. Hej, det är HL Gamers här. Hampus Alum. Och I'm back here. And I have some Coca-Cola here. But jag har redan spelat lite. Så. Nu ska jag bara vänta tills ni får mer käppar. Alltså vad fan håller jag på med? Jag vet fan inte vad jag håller på med där. Jag är helt fucked up. Jag ser ju fan skitung ut. Jag vet, ni kommer bara säga, men det är bara ett skillnad. Men tro mig, det är skitmycket skillnad. Ni kanske inte ser det, men jag ser det. 20 grader i vattnet. Och min röst! Min röst! Hur jävla ljus är den rösten? Det är inte... Alltså den rösten har inte jag idag. I can play guitar. Det är rummet design. Nej, fan. Jag tänker inte kolla på det. Usch. Men i alla fall, kolla. Jag ska visa. Om ni inte tror mig på att jag fyller år så ska jag visa. Kolla. Registrera. 19 mars 2014. Så, det är mycket klart och tydligt.
Eller om ni kollar på detta 19 mars så är det rätt. Och, men om ni kollar på 19 mars så är det ändå okej. Okay. För då påminns ni ändå. Okej, så ja. Och jag måste också visa att vi har totalt har vi snart 5000 visningar i alla våra videos. Så tack så jättemycket för det. Och om ni vill se mer så ska ni gärna kommentera eller gilla sånt på alla de här videorna. För det har varit en skitbra tid här på YouTube. Och jag älskar att göra videos. Tror mig, jag älskar att göra videos. Alltså, det är så roligt. Jag får uttrycka mig själv verkligen så. Och jag ska göra fler videos. Men just nu är jag liksom inte in the mood. För ni ska få reda på det på måndag. Och ni blir... Jag säger bara det är något väldigt allvarligt. Så att... Men tack för att ni kollade. Och ja! Ha en fortsatt trevlig dag. Så ses vi i nästa video. Bye bye!